Tjuff, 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 ångan ur hjulen slår som ett hjärta styr. Adventens gåta bakom dörrar små. Vem är mördaren vi måste förstå? Unga Gaet, en biljett så röd. Lacka 2, en handske som glöd. 3 och 4, ett krossat glas. Vittnesmål i kupéns kalas. Orientexpressen, adventens spår. En dörr för varje dag. Sanningen når. Lucka för lucka, vi söker svar. Gömmer sig bakom gåtans garn. Fem och 6, en parfym så tung. 7, en slips med blodig slung. 8, 9, folkspår i snön. Mördarens skugga i julens dröm. Tjuff, tjuff, hör ångan slå. Tåget susar fram, men tiden går. I chattan bultar, sylan dukar. Rälsen sjunger hemlighetens ryter. Orientexpressen, adventens spår. En dörr för varje dag. Sanningen når. Lucka för lucka, vi söker svar. Vem gömmer sig bakom gåtans garn? Ja, då var det 5 december och dags att ta sig an lucka 5. Men på lucka 3 sa vi att vi inte hade fått några kommentarer. Men det visar sig att vi har nattugglor som sitter och tittar. För vi brukar spela in mellan 9 och 10 på kvällen. För vi orkar inte kliva upp på morgonen för vi ska upp tidigt och åka på jobb och så där. Åker iväg ganska tidigt. Ja, precis. Så vi spelar väl in den där efter 9 någon gång. Och sen kom kommentarerna mellan 10 och 11 tror jag. Så, men det är bra, vi behöver folk som är vaken på nätterna och kollar vad som händer. Ja, så det det är bra, jättebra. Ja. Så vi kan väl ta de kommentarerna först då. Ja, och då var det till lucka 3 då alltså. Och då var det här med passsidan. Ja. MT Lindholms funderar lite på de här sträckorna. Att det kanske är ett årtal eller om det är en kod till någonting som var där nere på sidan. Likadant Tommy och Annika tror också, eller har gissningar om de här siffrorna, att de är hemliga. Hemliga siffror i passet. Ja. Så kanske har med tåget att göra. Så det var bra kommentarer ifrån dem. Ja. Och så tar vi gårdagens kommentarer Ja, då. till lucka 4 där. Den där bilden som var över Arvid när han låg över bordet. Och då, Mördarbilden. ja, och då är det en som heter Toms, 25, som har hört av sig. Och tror att det är en armékniv som sitter i ryggen på Arvid. Ja. Att det kanske har någonting med något militärt att göra. Jag vet inte om det fanns ingen... På den där passagerarlistan var det inte uppspaltat att det var någon som var militär. Nej. Nej, jag har lagt fram korten här så vi kan lätt kolla. Ja, han som blev mördad var ju rederichef. Sen var det en professor, en parfymör, ingenjör, och en detektiv, violinist och en diplomat och en spådam och en tågvärd. Det är ingen militär. Ingen militär. Nej. Men ingenjör, kanske de har lite verktyg, knivar. Ja, det här var en... Ja, du... Tom, eller vad heter han? Tom. Ja, Tom tror att det var ANV-kniv. Ja, Det är lite mer kvalitetskniv. armékniv. Men ja. Ja, men vi har fler också. Men samtidigt tänker jag, varför lämnar man kniven? Men det är klart, om man rymmer så kanske man inte vill Kanske bli har påkommen med en kniv. Nej, precis. MT Lindholm tror att det kanske är en morakniv. Det tycker jag det såg ut som först. Ja,
kanske att det är hans egna kniv. Att den låg där Ja. lägligt i hytten, det vet Ja. man ju inte. Måste ha varit dagtid eller tidig kväll som mordet skedde eftersom han är finklädd och det är bäddat i sängen. Och det låg jag också och funderade på lite igår efter jag hade tittat Det på är för bilden. fina kläder. Han har ju kostym på sig så han har säkert varit på sittningen. Ja, han var ju med på middagssittning 2. Så han åt ju sent. Och så är det ju som sängen är obäddad och han är finklädd. Men det var bra observation. Jättebra observationer. Så, Ja, det var det. Men då kör vi dagens kort, tycker jag. jajamän. Oj, nu kommer den där igång då. Så. Och då tar vi lucka 5. Och då är det en tågtidtabell. Ja, Och då står det ju när tåget startade ifrån Paris. Och avgången var klockan 20.00 på kvällen. Och så passerar de Lausanne klockan 5 på morgon. Och Milano klockan 10 på förmiddagen. Venedig passerar de klockan 14.30 på eftermiddagen. Trieste passerar de klockan 17. Belgrad skulle de vara i klockan 9 på morgonen. Och nu har ju de stannat tåget mellan Trieste och Belgrad. ja. Men undrar när middagssittningen är då. Jag tänkte Trieste om de var där på station klockan 17. Då kan, om det var mord och skett då kan han ju faktiskt ha stuckit. Jag tror Nej, men inte... det borde ju saknas en passagerare såklart. Ja, precis. Nej, det är ingen som har stuckit. Nej. Bara stuckit kniven i. Ja. Vi fortsätter att läsa tågtidtabellen innan vi börjar gissa någonting. Nice. Förundersökningsledaren. Ja, precis. Som sagt, Belgrad skulle de ju vara i klockan 9 på morgonen. Och Nice, eller hur man uttalar det, skulle de Nice. vara klockan 14. Sofia klockan 07.00 på morgonen. Och Istanbul klockan 21. Det är liksom slutstationen. Och totalt är det 73 timmars resa från Paris till Istanbul. Mordet upptäcktes 07.30. Va? Ja, det var det. Ja, 07.35 på morgonen. Så de har ju inte kommit fram till Belgrad. De står ju mellan Trieste och Belgrad. Och andra middagssittningen, det måste ju vara senare än klockan 17. Ja, det borde ju vara på kvällen och som sagt Ja, finklädd. när de är finklädd. Ja, men som sagt, det är ingen som har stuckit Nej, eller nej. det skulle ha stått. Det är för uppenbart. Det är för uppenbart. Ja, det var tågtidtabellen då. Ja, Det var dagens. inget bonuskort. Inget bonuskort. Nej. Nej. Ja, Det byggs på lite mer för varje dag. Vi får se. Vi får mer imorgon. ja, det här var ingen ledtråd alls för mig. Men det är, naturligtvis är det en ledtråd. Så Ja, det är där någonting ju jag man- missar. Ja, precis. Det är tidtabellen då. Ja, att man kan räkna ut när mordet skedde då. Ja. Där mellan Trieste och Belgrad. Ja. Ja, jag tippar på att det skedde på kvällen. Jag han ser ut att vara Ja, klädd för kvällssittning. precis. Ja, men tack för att ni tittade. Och glöm inte att kommentera nu med era tankar och idéer. Så Så vi kommer vidare. är vi ett steg närmare imorgon igen. Gör Då vi. öppnar vi lucka 6. Hej så länge. Hej, hej!